han har gjort riktigt bra insats i all helg. Okay. Så han vet grunden, base, allting som en blåbälte behöver. Det är Andreas. Kom igen, Andreas. Kom. Fiskar här nu. Ja. Nu har vi hot, guys. Jag tror att du är kung. Okej, ni får inte slå mot huvudet, va? Bara ryggen. Så ingenting är lätt. Det är inte det fysiska grejen, men psykiskt. Rip, gå. Satan. Här en gång till. Kan jag springa? That's all right.